Jag vill bara uppmuntra dig att det är en ny tid i vårt land. Jag är så övertygad om att Gud rör vid Sverige, rör vid vår nation på ett sätt som vi inte tidigare har sett. Där vi förbereds för en tid som är ny, där Gud utgjuter av sin ande över vårt land. Och jag vill bara uppmuntra dig att resa dig, för att det är tid nu. Gud rör vid människor på gatorna, Gud rör vid sin församling, väcker sin församling till att älska honom med hela sina hjärtan. Vi är ute på gator, vi är ute på torg och ser människor möta Guds kärlek. Guds hjärta för människor på stan är så otroligt att få se. Förra året så var jag ute på Visbys gator och fick möta tre ensamkommande killar som satt på en bänk. Och så gick jag fram till dem, berättade om Jesus, frågade dem om det var någon som hade ont i sin kropp. Och mitt i det här samtalet så sa den ena killen att han hade reumatism, att han hade kronisk smärta. Jag tror det var kronisk, men en smärta som var konstant från hans höfter ner till fötterna. Och så sa jag att Jesus är den som läker, han är din läkare. Frågade om jag fick be för honom, och så la jag mina händer på hans ben. Och under den här bönen så började han uppleva hur kraft gick från hans höfter ner till fötterna. Och hur sen knäskålarna började röra sig, och hans vänner runt omkring kom och kände på hans knän att oj, vad är det som händer? Och så reste han sig upp och kände, och allting hade försvunnit av smärta i hans kropp, och han var hel från reumatism. Och efter det här så kom hans andra kompis fram och så sa han så här: du, jag har ont i min rygg, kan du be för mig? Så fick jag be för hans rygg, och hans rygg blev hel. Och sen så kom den tredje kompisen fram som hade fått se det som Gud gjorde, och så sa han så här att jag har inte ont i min kropp, men jag har ont i mitt hjärta, kan du be för mig? Och så fick vi be för honom, och han fick möta Guds frid och Guds kärlek. Gud är ute efter människor, han är ute efter sina barn på varje plats där vi går fram. Var frimodig, den helige ande går med dig, du lever fylld av hans kraft. Så gå fram i stor frimodighet, skörden är mogen, det är tid för Sverige.